late night disco with the Matto. Girl, my body don't like do you have peace? Oi vittu vai knullari muni. Let it rain over me. Miss Whirlwind. Bet so bad it may have, okay. Rising so high, out of my mind. This month of peace. Okay. So let it rain over me. Mattias Nystrand står och knullar. Mattias knullar mig ibland. Det känns rätt så dåligt. Vad gör du? Knullar. Tills vi på någon söndag. Ryssin brukar inte knulla. Satan! Nej. Smakar han piss? Pissa på mig. Knullar Simon. Matto. Knullar. Svälja! Vittu ryssin brökin träng. Satan! Matto! Du borde säga millen! Hård kuk i röven. Det är så böget med helt okej. Rapsaballar! Oh, Ranger! Pitan pissa täran vil. Ei tiiä se näit sun duudit. Finska men! Knullari! Simon knullar Simon. Borgaregatan edition. Nicke, har du ringt till Umeå nu då för helvete? Annars ringer jag själv. Vad gör du? Green soda. Fittu vai knullar i muni. Simon, vad säger man när man är så gitt för mycket kok? Jag kan inte svälja! Jag är satan! Ta mon koti! Omo Toni! Jag på fondla mina satans balls. Johan dricker. Do you have piss? Johan knullar. Without further interruption, let's celebrate and suck some dick. Oh, fy fan. Fondlar mujan. Jag kan inte svälja. Vad gör du? Hur gör jag? Matto! Pissar i mörkret. Bitt och ryssen bröken dräng. Yeah!
Jag kan inte svälja!